Amir har bestämt sig för att han vill inte gifta sig med mig längre. Han vill gifta sig med en lastbilschaufför som han har blivit jättekär i. Och nu sitter han och jag vet inte vad jag ska göra. Jag kanske får fortsätta resan själv. Nu är det han och lastbilschauffören. Så lastbilschauffören är helt överlycklig. De är jättekära i varandra. Jättekära. Alltså om jag inte vore så här ledsen för att familjen lämnat mig så skulle jag nästan tycka att det var vackert liksom. Den stora kärleken. Oh.